Välkomna till vår ny video. Välkomna till en helt ny vlogg, eller hur? Idag, vart är vi någonstans? I Kolmården. Kolmården, och vi ska på sån där Halloween edition. Och det ska bli väldigt spännande. Jag hör någonting. Vad hör du då? Ja, pling, pling. Det ska bli väldigt spännande att komma in. Vad tror vi då? Tror du att det kommer vara läskigt? Nej. Men det är ljust ute, så det är inte så creepy. Eller hur? Vilken tur att vi kom när det var soligt. Eller hur? Det är varmt om mina ben. Ja, det är lite varmt nu. Nu klädde vi oss lite, alltså, lite varmare än vad vi tror att det är. Men det är bra, för att då kan man, ja, då kan man ändå ta av sig ifall att det är för varmt. Titta vad jag hittar. Det hittar du i bilen, eller hur? Ja. Hej, hej! Hej hej! Jag tror inte vi har varit på Halloween här på Kolmården. Vi missade förra året för barnen var sjuka. Så det var därför jag kände att vi måste bara göra det och få det gjort. Innan man förlorar sin chans. Och man vill inte komma hit när det är höstlov, för att det är fullt. Fast det ska vara fullt idag också, såg jag på parkeringsplatsen. Det är ju massor med bilar. Vi får se. Vi tänkte att innan buffén stänger så ska vi hinna och äta lite. För att jag tyckte inte maten på de här snabbmatsställena är så god. Så jag tänkte att men vi tar den här hyllan. Oj då! Vad hände där? Vadå? Nu tog lite för mycket mat i munnen. Som ni kan se så är inte jag på Kolmården med Lisen och barnen just nu, utan de är där med hennes mamma istället. För att jag måste vara hemma och jobba. Jag håller på att redigera just nu på ett lite större projekt som jag håller på med vid sidan om YouTube. Och jag antar att de sitter säkert och äter någon svindyr buffé just nu. Men jag har någonting mycket bättre, måste jag säga. För det är så att under de senaste 2 veckorna så har jag käkat lunchlådor från Macro Meals. Och den här videon är ett samarbete med Macro Meals. Jag tänkte prata lite om dem. Det här är en lunchlåda som jag inte tycker påminner om dem som du köper på ICA. För att det som är lite speciellt med den här lunchlådan är att den är förpackad på så sätt att du kan alltså ha dem här i kylen i 13 dagar. Upp till 13 dagar. Därefter kanske du behöver lägga dem i frysen. Men det som är så bra med att man kan ha dem i kylen så pass länge är att smaken sitter kvar på ett helt annat sätt än vad du gör när du ska värma upp en fryst låda. Så den här smakar liksom inte uppvärmd, utan den smakar nylagad, om du frågar mig. Det de har gjort med de här är att de inte bara liksom
nyttiga innehållsmässigt i att du får i dig det du behöver. Det är också så att de är ganska kalorisnåla, tycker jag i alla fall. Så att den här lunchen vet jag är 442 kalorier. Så de har alltså räknat ut allting och lagt det väldigt tydligt på framsidan för att man ska veta exakt hur mycket man får i sig om man äter enbart macro meals. Men sen kan man ju såklart blanda in med andra måltider också. Genom att bara äta macro meals i 2 veckor så har jag lyckats tappa ett par kilon och jag tänker att jag ska fortsätta med det. Och hoppas att jag kanske kan tappa några kilon till. Men idag så blev det lite kyckling med sunshine curry. Det är en helt annan nivå på de här lunchlådorna än de du köper i affären om du frågar mig. Kyckling och ris mätte också väldigt bra. Vilket gör det väldigt lätt för mig att inte gå runt och småäta så mycket. Utan när jag har mina färdiga lunchlådor, jag tar fram dem i kylen, värmer dem och äter. Då vet jag att jag slipper gå runt hungrig. Och jag slipper laga mat, vilket jag hatar. Jag tycker definitivt att ni ska testa dessa lådor. Och är det så att man vill göra det så kan ni klicka på länken i beskrivningen. Det är min egen länk. Så när ni klickar på den och handlar hem någonting så supportar ni även mig. Vilket jag uppskattar otroligt mycket. Nu ska inte jag störa mer utan jag ska fortsätta redigera. Och så får väl ni fortsätta hänga med Lisa och dem på Kolmården helt enkelt. En kladdig bebis. Kladdig bebis. Nej, blir du ledsen? Nu är vi på väg till Bamses värld. Så vi tänkte att vi backar hela vägen dit. Och åker lite karuseller och det. Så nu har vi ätit. Och nu behöver inte de tjata på att de är hungriga eller någonting. Så då kan vi inte avbryta några aktiviteter. Ja. Kan vi måla våra ansikte? Ja, men det kommer sen. Vi går till Bamses värld. Linbana. Ja, just det, den ja. Jag vet inte vart det ligger. Jag tappar alltid bort mig i den här kolmålen. Du behöver inte ta linbana. Jo, men alltså, vart ligger den då? Elis är stark som en polis. Estell är alltid lika snäll. De är glada varje dag och leker med varann. De chillar, har det bra. De gör det för de kan. La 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 la. Så länge de alltid har varann. De älskar äta glass. Och de är alltid bäst i sin klass. De är glada varje dag och leker med varann. De chillar, har det bra. De gör det för de kan. La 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 la. Glada varje dag och leker med varann. De chillar, har det bra. De gör det för de kan. La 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 la. Nu då? Nu ska vi se om det finns några djur. Det är ju kallt nu. Nu är det dags. Idag kommer vi få uppleva vilda djur från världens alla hörn på ett unikt sätt. Vi svävar nu ut över Kolmårdens urskogar. Mamma, det är det djur. Mamma, får jag ta av mig? Nej, Elian. Nej. Elian. Nu ska vi titta på delfinerna. Va?
det är en film den här gången. Och den heter En dag på delfinariet. Så vi ska se hur de tar hand om delfinerna och sköter dem och sådär. Och sen ska de typ, ja, hoppa lite kanske. Inte särskilt bra. Men en annorlunda version den här gången. Det börjar! Ja. En dag på delfinariet spelas här. Men innan det så tycker jag att jag lämnar en riktig säkerhetsinformation till er. Vad är det där? Mamma, kan delfinen kissa? Det tror jag. Bra fråga, älskling. Kan delfinen kissa? Bra fråga. Du sa att du vill allting. Ja, allt om dig, ja. Men du sa inte allt om mig. Ja, jo, det var ju om dig jag menade. Det har inte varit så mycket Halloween, va? Mamma. Men vi tänkte att vi kör en liten omgång till en så här vanlig, lite somrig tur inne på Kolmården. Mamma! Va? Tappade du den? Ja. Så nu ska vi åka lite karuseller och sen så drar vi till Bamses värld efter. Tänker att vi tar det lite senare. Är ni redo att åka karuseller? Ja! My goodness, jag är lite rädd. Jag är det. Är du redo? Ja. Varför är du rädd att åka den filen? Jag vet inte. Vi ser. Vad fick ni? Sam. Åh, titta vilken gullig. Jag vet. Vad jättesöt. Jag vet. Jag fick också. Ja. Ska du ge en till Elin då? Jag kan gå igenom den här till Elin. Tack så jättemycket. Det är Sam. Oj. Vet man? Ja. Mamma, kan du öppna den till Elian? Kastar ni skräpet i papperskorgen? Berätta för alla vad som hände. Mamma såg en läskig människa som klädde sig till blå märke här. Och den gick efter mig så jag var jätterädd. Ja. Och vi fick inte det på film. Vi missade det. Äntligen hittat en karusell som du kan åka. Eller hur? Och titta. Pappa. Nu är det dags för oss att ta oss hem. Vi tänkte att det skulle vara kul att vara här en stund. Det blev många timmar. Men det är iskallt. Och jag tror att nästa gång vi kommer hit, för vi kommer ju komma hit en till gång med pappa dock, så tror jag nog att vi får klä på oss riktigt noga. Så att vi vet vad vi har på oss, eller hur? Så att vi inte fryser.
Eller hur? Ja. Nu borde jag få följa med mig med min mössa. Ja, så ni som ska till Kolmården, se till att ta på er bra kläder, eller hur? Bra kläder. Och så ses vi i nästa vlogg, eller hur? Ja. Säg hej då. Hej då. Säg hej då, Julian. Säg hej då. Hej då. De har alltid varit pappa.